Nej men tjena, här ni tillbaka, vad trevligt. Ja, veckans fråga har ju dykt upp här, ja. Det var därför jag vände mig om och skulle tala om det för er. Ja, det skulle ju vara ett terrordåd igår. Mm. Ja, jag har ju huggit och rivit och bestämt att ja, ta mig fan så skulle det vara ett terrordåd. Ja, jag har verkligen sagt att ja, nu jävlar kommer det ske ett terrordåd. Utan dess like, utan tvivel, utan tvekan, absolut så ska det ske ett jävla terrordåd där jag vet exakt vilken minut, vilken sekund, vilken plats, vilken hörnsten. Ja, nej, ta mig fan inte. Jag har inte sagt någonting av det där. Jag har hittat olika moment som har med en tidigare attack att göra, det vill säga Kapitoliumstormningen där, ja, det har jag sagt. Och jag har fått backup via Olle Damgård som har förutspått ett antal attacker eller falskflaggoperationer i snart 40 år. Så det jag påstår, det är alltså spekulationer och tankar kring vad det kan vara kring det. Och jag får bekräftat från Olle Damgård som har lyckats förutspå sådana här saker. Det är det jag har gjort. Och jag har inte sett ett terrordåd. Jag såg en attack. Och det är bara att titta på titeln på videon. Då står det ju ett frågetecken där. Jag har inte sett att det kommer bli en attack. Jag ställer ett frågetecken. Kommer det bli en? Eller säker? Jag vet inte, det kan luta åt det. Och det här datumet var väldigt intressant i sammanhanget med tanke på att det är 33 dagen på året. De gillar den här numerologin och frimurar grejen och det är 40 dagar efter 25 december som var anledning till en bombattack. Alltså en falskflaggoperation som Olle Damgård förespådde innan, och det ser vi också i videon. Men vi måste ha rätt på allting för att det ska bli godkänt av folk som tittar uppenbarligen. Och folk verkar vilja ha de här attackerna och terrordåden för att bli nöjda. Som tur är så är det ju så att de här terrordåden är det sällan riktiga människor som dör. Men om det ska vara riktiga terrorattacker, ja, då verkar de här människorna som förväntar sig att vi har sagt att det ska ske en attack, att människor ska dö. Och det låter ju rimligt. Att folk blir besvikna när vi inte går ut med rätt information. Nej, och vi vet ju fortfarande inte om det skulle ha skett en attack och de avstyrde den för att vi belyste att det skulle kunna ske. Det är spekulationer och tankar kring baserat på erfarenheter av Olle Damgård i synnerhet. Det är bara därför, och därför så är det inte så konstigt. Och jag har aldrig sagt att det kommer ske. Det är frågetecken i titeln och jag säger eventuellt, till exempel på Globalist TVs Instagram, där står det eventuellt och jag betonar eventuellt. Och om, säger Olle Damgård ofta. Och det är bara det där. Men om folk vill ha terrorattacker, gå ut och gör egna. Det är dagens tips. Ut och gör attacker. Om ni tycker att det sker för sällan. Gör det. Hej då. Nej för fan, nej, gör för fan inga terrorattacker. Det är lika bra att förtydliga det, för att om ni på riktigt tror att jag har sagt att det kommer ske en attack till 100%, då kan jag för fan inte uppmana er till att begå terrorattacker själva. Om ni tror på det jag har sagt, att ni har trott på er själva, att jag har sagt att det är 100% att det kommer ske en attack. Om ni tror så illa, ja, då tror ni på att ni verkligen också ska ske göra egna terrorattacker. Nej, låt bli med det. Så, nu fick jag det sagt. Så det inte blir en Åkesson när han säger att det är krig?
Ja, precis. Jag får lite tips här av... Ja. Folk tar en bokstav. Ja, att, med Jimmy Åkesson som vill folk att det ska vara bokstav. Ja, alltså de gör ju inte det. Men de som är emot honom vill gärna vinkla det till att han menar att det är krig. Mm. Vilket han givetvis inte menar, det är ett uttryck. Exakt. Ja, det borde inga visor där från min fru. Så att, ja, hej.